du tänker på kungen nu igen. Nej, vet du vad, Sally? Jag tycker att det är så genant. Det finns ju ingen rimlig möjlighet att du skulle kunna vara hans dotter. Det är bara 17 år mellan er. Yes. Ja, men visst är det väl det. Vem skulle vara din mor då, va? Silvia, hon kommer ju inte in i bilden för en långt, långt senare. Ja, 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 det där är den officiella versionen, ja. Men den verkliga historien, den är mörklagd. Jag säger att kungen och Silvia träffades för första gången exakt 9 månader innan jag föddes. Jaha, du och var träffades de då? Ja, jag sa ju att det var mörklagt. De hade ju ingen aning om vad de var. Och då hade ändå kungen ätit morötter för att förbättra sitt mörkerseende. Kungen och Silvia, de träffades ju under OS 1972 i München. Just det. Ja. Då var du ju redan en 7 år gammal.